Hallå där, välkomna tillbaka till BitPhoenix. Jag heter David och idag så ska jag visa vårt nya chassis, Merc. Ja, om vi börjar med att ta en titt på utsidan av Merc. Självklart det första man ser är frontpanelen. Den här gången så är designen något mer nedtonad om man jämför med vissa av våra tidigare chassin. Den har en ytbehandling som är lite grövre, men ser schysst ut och är ganska skön att ta på också. Det finns plats för tre stycken 5,25-tums enheter och en extern 3,5-tums enhet för kortläsare och sådant. Eller en floppy om du fortfarande använder sånt. Det andra slående man ser från utsidan förstås är toppfläktarna. Det finns två stycken 120 mm fläktplatser på toppen här. Och det här det är skillnad mellan de två versionerna. Det finns två Merc. Den ena heter Merc Alpha och den andra heter Merc Beta. Och Alpha den har då fläktplatser på toppen och Beta har en helt platt topp om ni nu skulle föredra det. Antingen så tycker ni att det är snyggare så. Eller så oroar ni er för damm, eller så ställer ni alltid läsken ovanpå och det är kanske också något man ska vara försiktig med. Annars är de precis likadana. Alpha, Beta, samma chassi, enda skillnaden är toppfläktar eller inte. Sidopanelen kan man också sätta två stycken 120 mm fläktar på. Eller så lämnar man det bara som ett passivt intag om man kör med negativt luftflöde genom chassit. Och ja, det är utsidan på Merc. Okej, om vi tar en närmare titt på IO-panelen på Merc så hör vi från höger till vänster reset-knapp, strömknapp, lite aktivitets-LED-er, hörlur och mikrofonuttag samt fyra stycken USB 2.0 och det är IO-panelen på Merc. Okej, innan vi hoppar in på insidan av Merc så tar vi en snabb titt på baksidan här. Och det första man ser är en 120 mm fläkt som är inkluderad, men man kan också byta ut mot 92 eller 80 mm fläktar om man nu skulle vilja det. Det finns även hål för vattenkylningsslangar, 7 PCI-platser, bottenmonterat nätaggregat samt låsbar sidpanel. Sidpanelen tar man av med hjälp av tumskruvar så att det är lätt och snabbt att öppna sin dator. Och det är baksidan på Merc. Okej, vi har nu tagit av sidpanelen och kan ta en titt på insidan av Merc. Som ni ser, allting är helt svart. Till och med kablarna för USB och sånt är också helt svarta. Fläktens kabel är också svart. Så allt är rent och snyggt på insidan. Man kan ha tre stycken brännare, 5,25-tums enheter, samt sju stycken hårddiskar. På botten här finns det även en liten plats för 2,5-tums enheter, vilket vanligtvis numera betyder en SSD. Om vi tittar på fläktplatser som jag inte har nämnt ännu, i fronten så kan man stoppa in två stycken 12 cm fläktar, i botten ännu en och som jag redan nämnde ännu en där bak samt två i toppen om man köper Alpha. Beta-versionen som sagt har inga toppfläktar. Så totalt sett inräknat sidpanelen på Merc Alpha så kan ni ha åtta stycken 12 cm fläktar och på Merc Beta kan man ha sex stycken 12 cm fläktar. Moderkortsplåten här har hål så att det är lite lättare att byta kylare, CPU-kylare och sådant. Vi har även bytt moderkortsplåten så här för att ge lite mer plats åt kablar. Så även om det här är ett ganska litet chassi så går det, om man är försiktig och är duktig av sig, så kan man fortfarande gömma och göra ett snyggt jobb på kabeldragningsfronten. Och sist men inte minst, jag vet att ni undrar över det här.
Grafikkort kan ha upp till 32 cm längd. Så de allra, allra längsta korten går också att stoppa in där. Och ja, det mina damer och herrar är Bitfenix Merc. Okej, där har ni det. Bitfenix Merc. Tack så mycket för att ni tittade och vi ses nästa gång. Hejdå!